tom. Köpte. Tre. Biljetter. Tom. Köpte. Tre. Biljetter. Tom. Köpte. Tre. Biljetter. Ja, uppskattar din omtänksamhet. Ja, uppskattar din omtänksamhet. Ja, uppskattar din omtänksamhet. Min telefon vibrerade. Min telefon vibrerade. Min telefon vibrerade. Gör inte det längre. Gör inte det längre. Gör inte det längre. Tom var godtrogen. Tom var godtrogen. Tom var godtrogen. Tom hade ingen mat. Tom hade ingen mat. Tom hade ingen mat. Tom är inte särskilt intelligent. Tom är inte särskilt intelligent. Tom är inte särskilt intelligent. Det kommer att kosta 30 euro. Det kommer att
Kosta 30 euro. Det kommer att kosta 30 euro. De spelar tillsammans. De spelar tillsammans. De spelar tillsammans. Vi gillar inte våld. Vi gillar inte våld. Vi gillar inte våld. Är detta konst? Är detta konst? Är detta konst? Soldater måste följa order. Soldater måste följa order. Soldater måste följa order. Tom började dansa. Tom började dansa. Tom började dansa. Gillar du det? Gillar du det? Gillar du det? Tom beskrev inkräktaren. Tom beskrev inkräktaren. Tom beskrev inkräktaren. Vilken
tid är det middag? Vilken tid är det middag? Vilken tid är det middag? Ditt kaffe är klart. Ditt kaffe är klart. Ditt kaffe är klart. Vad är detta gjort av? Vad är detta gjort av? Vad är detta gjort av? Munkarna mediterar. Munkarna mediterar. Munkarna mediterar. Du var inte ens där. Du var inte ens där. Du var inte ens där. De arresterade henne. De arresterade henne. De arresterade henne. Han är en självständig tänkare. Han är en självständig tänkare. Han är en självständig tänkare. Jag sa till Pom själv. Jag sa till Pom själv.
Jag sa till Tom själv. Tom förtjänar en medalj. Tom förtjänar en medalj. Tom förtjänar en medalj. Jag glömde boken. Jag glömde boken. Jag glömde boken. Papegojan är död. Papegojan är död. Papegojan är död. Han väger 70 kilo. Han väger 70 kilo. Han väger 70 kilo. Jag är bra på japanska. Jag är bra på japanska. Jag är bra på japanska. Jag har ändrat mig. Jag har ändrat mig. Jag har ändrat mig. Tom säljer frukt. Tom säljer frukt. Tom säljer frukt.
Lät oss träffa Tom. Lät oss träffa Tom. Lät oss träffa Tom. Varför är detta tillåtet? Varför är detta tillåtet? Varför är detta tillåtet? Jag uppskattar ditt samarbete. Jag uppskattar ditt samarbete. Jag uppskattar ditt samarbete. Spelar du fotboll? Spelar du fotboll? Spelar du fotboll? Ta med Tom. Ta med Tom. Ta med Tom. Jag ska meddela Tom. Jag ska meddela Tom. Jag ska meddela Tom. Tom är mycket pålitlig. Tom är mycket pålitlig. Tom är mycket pålitlig. Det är inte snällt. Det är inte snällt. Det är inte snällt.
De följde efter Tom. De följde efter Tom. De följde efter Tom. De skrattade åt oss. De skrattade åt oss. De skrattade åt oss. Han slutade röka. Han slutade röka. Han slutade röka. Hundarna verkar glada. Hundarna verkar glada. Hundarna verkar glada. Tom är pervers. Tom är pervers. Tom är pervers. Tom bor i närheten. Tom bor i närheten. Tom bor i närheten. Jag älskar kattungar. Jag älskar kattungar. Jag älskar kattungar. Vi väntade. Vi väntade. Vi väntade.
De kommer att vara rädda. De kommer att vara rädda. De kommer att vara rädda. Tom är inte road. Tom är inte road. Tom är inte road. Du har inte fel. Du har inte fel. Du har inte fel. Det är en oroande sak. Det är en oroande sak. Det är en oroande sak. Jag heter Tom. Jag heter Tom. Jag heter Tom. Vi valde honom till president. Vi valde honom till president. Vi valde honom till president. Vem rekommenderade det? Vem rekommenderade det? Vem rekommenderade det? Tom kom förberedd. Tom kom förberedd. Tom kom förberedd.
Ja, är intresserad av musik. Ja, är intresserad av musik. Ja, är intresserad av musik. Spindlar är inga insekter. Spindlar är inga insekter. Spindlar är inga insekter. Det var vad vi säger. Det var vad vi säger. Det var vad vi säger. Tom är depraverad. Tom är depraverad. Tom är depraverad. Jag ska göra något. Jag ska göra något. Jag ska göra något. Jag var riktigt arg. Jag var riktigt arg. Jag var riktigt arg.